åker imorgon. Du förstår det, va? Varför fick inte du följa med då? Jag var för liten. Ja, det tror jag det. Det ser ut som du skulle komma från Biafra, du med. De är inte i Biafra. Jo, man druck den. Mest på fester så. Men inte direkt gifta. Jag har läst att kärlek är vana också. Att man är kär i någon för att man är van vid det. Aldrig. Jag har inte van vid Christer Sandelin. Men jag får en kär med då. Så här kommer du också se ut en vacker dag. Du känner? Nej! Åh, oh, fy fan, vilken liten!